Dieselpriset touchar 24 kronor idag och det här sker under den perioden som är mest energikrävande för lantbrukarna nu när vårbruket ska dra igång. Och bönder kommer därför låta åkarna växa igen i år. Välkommen Palle Borgström, du är ordförande för LRF. Tack. Vilka konsekvenser får drivmedelspriserna nu för lantbruket? Det slår ju ganska omedelbart på kostnadssidan, inte minst nu när vi står inför vårbruket. Och både om man tittar på den stora osäkerhet som är om hur länge det här kriget i Iran kommer att hålla på och vilka konsekvenser det får för både oljefält och raffinaderier och infrastruktur, så kan man ju befara på goda grunder att vi bara har sett början på en ganska dramatisk utveckling. Tittar man på hur råoljepriset och naturgaspriset har stigit i Europa så är det ju dramatiska uppgångar. Naturgasen har dubblerats och råoljepriset är nästan på en dubblering mot vad det var innan kriget bröt ut. Så att med största sannolikhet när det där har transformerat sig genom förädlingskedjan så kommer vi se ännu högre priser på både bränsle i form av diesel men också kväve i form av handelsgödsel. Men om vi då om vi gör en sån liten historisk jämförelse, finns det någon parallell du kan dra eller hur står sig det här rent jämförelsemässigt? Vi har ju sett sådana här typer av energiprischocker tidigare och den som ligger närmast i hand är väl det som hände 2022 när Ryssland anföll Ukraina. Då såg vi en dramatisk utveckling där priserna steg ännu mer än vad vi har sett den här gången. Den gången så påverkade lantbruket och framförallt spannmålsproduktionen på ett annat sätt, för då steg också spannmålspriserna dramatiskt på grund av att det var två av världens största spannmålsexportörer, Ryssland och Ukraina, som hamnade i krig med varandra. Den här gången ser vi inte den effekten på spannmålspriset och på böndernas intäkter, utan den här gången så drabbar det väldigt ensidigt på kostnadssidan. För spannmålspriserna ligger lågt och nu drar drivmedelspriserna iväg. Vilka konsekvenser får det här nu för lantbrukarna? Det gör ju att ekonomin i odlingen dramatiskt försämras och spannmålspriset ligger lågt på grund av att vi runt om i världen i stort sett alla de stora produktionsområdena hade en väldigt bra skörd förra året. Det finns mycket spannmål i lager och det bromsar en prisuppgång. Men det är klart att de där lagren kommer så småningom att ta slut, men det som händer just nu är att kostnaderna stiger dramatiskt men intäkterna stiger inte i motsvarande grad och då blir det ju ekonomin i att odla till slut helt omöjligt för man får inte täckning för sina kostnader och därför tror jag att lantbrukare kommer att överväga att inte odla en del av sin areal utan träda den nu den här kommande växtodlingssäsongen. Rent ekonomiskt, vad innebär det om man då låter den bli en blomsteräng istället? Ja, då får man en viss ersättning via EUs jordbrukspolitik, men den täcker ju inte alls de fasta kostnader som man har i form av investeringar i maskiner och spannmålstorkar och annat. Så att på det stora hela så blir det en dramatiskt sämre ekonomi för framförallt växtodlingsjordbruket. Men jag har förstått att likviditeten hos många lantbrukare är låg eller ovanligt låg nu eftersom att man kanske har sparat lite grann på att sälja av sitt spannmål på grund av de låga priserna. Vad säger de om det nu? Vad står de idag? Ja, likviditeten är egentligen låg för att en spannmålsodlare har haft 3 dåliga år på vaken. Först 2 dåliga år med låga skördar på grund av att det har varit ett problematiskt väder. Och sedan så var förra året en bra skörd, men där priset sjönk på världsmarknaden och därigenom också på den svenska marknaden. Så att växtodlare och spannmålsodlare går in i den här växtodlingssäsongen med en väldigt ansträngd lönsamhet och en låg likviditet och det gör att man har extra svårt att hantera den här typen av chocker på kostnadssidan. Vad kommer hända med matpriserna och när kommer vi i sådana fall se en förändring? Med största sannolikhet så kommer det här att påverka matpriserna. De kommer stiga för att när som sagt ekonomin inte går ihop så kan man inte producera om man inte får täckning för kostnaderna. Och det innebär att vi kommer att behöva se ökade matpriser för att det här slår igenom hela samhällsekonomin inklusive hela förädlingskedjan för maten. Nu är matmomsen precis på väg att sänkas. Vad tänker du om det nu då? Timingen på den?
På ett sätt är det två olika saker, men samtidigt så kommer det att skapa en ytterligare utmaning, för att det finns också en matpriskommission tillsatt av regeringen som ska övervaka matpriserna så att inte någon passar på att smyghöja sina marginaler när staten sänker momsen från 12 till 6%. Men samtidigt som det sker så kommer det att finnas ett stort behov av att höja priserna för att kompensera för ökade kostnader. Både hos bönderna, men det är klart att kostnaderna när det slår på energisidan ökar både för förädlingsindustrin och för detaljhandeln. Så att samtidigt som staten sänker momsen så kommer det att finnas behov av att höja matpriserna för att kompensera för de här höga kostnaderna. Och det måste matpriskommissionen som regeringen har tillsatt kunna hålla isär de här två och hålla två tankar i huvudet samtidigt. Kommer politiken och konsumenterna ha förståelse för detta, tror du? Det återstår att se. Det är investerat ganska mycket politiska förväntningar på att momsprissänkningen ska ha en stor effekt. Tyvärr ser det väl ut som att det finns en stor risk att den kommer att ätas upp av de här kostnadsökningarna. Tack Palle Borgström, ordförande i LRF. Och någon som direkt la en stor beställning på diesel när priset rusade, det är Johan Karlsén som är ordförande i Sveriges spannmålsodlares förening. Vad tänker du om läget? Pressat, oerhört pressat. Vilka signaler får du från dina medlemmar som du representerar? Det som är det stora problemet just nu är att dels har vi dålig likviditet och vi har ju ingen möjlighet att till exempel lagra upp diesel. Ja, framförallt har vi ingen möjlighet att köpa någon heller. Men du la en stor beställning, men hur långt kommer den att räcka? Räcker den hela säsongen? Nej, den räcker väl ungefär fram till juli månad skulle jag tippa, och sen får vi ju se hur läget är. Men är det normalläge? Hur mycket brukar man bunkra? Vilka reserver brukar man ha? Alltså, vi har ju levt lite grann ur hand i mun de senaste åren. Man har inte haft råd att ligga på några lager. Så att vi gör väl av med på den här egendomen ungefär med 100 000 liter diesel om året. Och vi har väl 40 hemma ungefär nu. Men det är onormalt mycket egentligen. Men en del av dina branschkollegor kommer ta till att låta åkermark stå i år. Berätta. Nu får vi ju titta lite grann på vad är det meningsfullt att odla. Och finns det ett rimligt netto med de här med hänsyn tagen till de höga insatskostnaderna. Så får vi ju liksom avväga om vi ska odla all mark. Vilket i de flesta fall inte är aktuellt, utan man får nu skära bort en 10-20% av den lite sämre. Hur känns det här? Det är väl inte riktigt därför vi är lantbrukare. Vi är ju till för att producera på våra marker. Men man kan ju inte slänga pengarna i sjön. Det går ju inte. Ändå brukar man tänka att lantbrukare är ett ganska luttrat folk. Hur känns det i en sån här situation? Men jag tror liksom om vi tittar på befolkningen överlag så är vi ju inte beredda på de här svängningarna. Jag körde förbi bensinmacken precis och då stod det att dieseln kostar 24 kronor litern och har liksom gått upp med 3-4 kronor över helgen. Det här är ju inte, det kvittar nu vilken bransch man är här, inte vana vid. Och hur går snacket mellan er? Det är mycket hur vi ska hantera situationen och liksom var brytpunkten går. När våra kostnader ökar så dramatiskt liksom på ett par dagar så är ju det beslutet jag tog förra veckan gäller ju inte längre. Och jag har då tagit hänsyn till den marknadskunskap jag har och gör att jag då till exempel har beställt lite mer gödning nu som är alldeles förfärligt mycket dyrare än vad den var för några månader sedan. Men jag ser ju också att det finns kanske ingen gödning till hösten när jag behöver den, så att man får liksom ta det. Berätta, priserna slår ganska hårt på flera olika håll. Vad är det du upplever? Vilka saker som ökar i pris? Allting som har med energi att göra. Så det är ju gödning, framförallt gödning och drivmedel som ökar i pris. Och sen kommer ju automatiskt de andra insatsmedlen öka eftersom det blir dyrt att transportera dem. Sen är det ju det vi producerar ska ju också flyttas till olika avnämare. Så att, och strömmen följer ju med i detta. Så.
För att få en liten uppfattning om hur mycket som faktiskt går åt. Du har ett exempel där om hur mycket en traktor drar och vad det kostar. Berätta gärna. Ja, men alltså om man tänker sig att vi i en timme med en normal stor traktor så har man tidigare legat på runt 275-300 kronor i timmen. Och med den prishöjningen vi fick nu så är det väl 450 kronor i timmen. För att det är ju en dramatisk ökning och det gör ju att vi måste ju titta exakt var, så vi inte lägger ner ett enda minut mer än vad vi behöver per fält och per gröda. Och det gör ju också att då kanske det är enklast att köra rakt fram och inte odla alla hörnor och sådär. Men vilken konsekvens får det här då för livsmedelstillgången? Den minskar ju. Och detta är ju en sak som sker i hela Europa och troligtvis i hela världen eftersom det här är en global kris. Ju. Så att vi är oroliga. Uppsidan är väl kanske att priset ökar på produkterna som vi säljer, men de kommer inte öka så mycket så de tar ut kostnaderna. Finns det en reell risk att det faktiskt blir brist på mat för svenskproducerat här i Sverige? Jag skulle kunna tänka mig att vi hamnar lite grann i samma scenario som vi hade när vi hade pandemin. Att det blir svårt att hålla försörjningskedjorna igång. Dels med transporterna och dels med att det saknas kanske en del produkter. Så att konsumenten ska nog inte vara helt förvånad om det fattas lite i butiken framåt sommar, höst. Tack Johan Karlsén som är spannmålsodlare utanför Skurup. Tack för att du var med. Och David Gustafsson på ATL, vad har du fastnat för i skog- och lantbruksnyhetsflödet? Ja, vi börjar med att stormar inom Skogsägarföreningen Södra som har över 50 000 medlemmar. Och flera medlemmar kräver nu att ordföranden Magnus Hall avgår. Kan man undra varför det då? För han har sålt insatskapital som han köpte för 1 miljon kronor när han gick med i styrelsen 2020. Och sålde han då för att han visste att det skulle bli ett jättestort minusresultat förra året på minus 1,3 miljarder kronor, undrar kritiska medlemmar. Men Magnus Hall slår ifrån sig kritiken och är även förvånad över stormen. Han nekar bestämt till att han hade någon förhandsinformation inför säljbeslutet som togs, betonar han, redan 2024, långt innan minusresultatet blev känt. Och han sålde på grund av en intern diskussion kring hur insatskapital ska värderas och delas ut. Så han sålde för att undvika jäv och tala i egen sak, säger han till ATL. Dessutom betonar han gjorde han en förlust på försäljningen. Någon exakt försäljningssumma vad det landar på är inte offentliggjort, men affären väcker ju ändå frågor om förtroende för skogsägarföreningars styrelser och transparensen inom Södra och kanske för skogsägarföreningar i stort. För det är nämligen så att det finns inga krav på snabb rapportering om den här typen av försäljningar. Så att jag tror att den här diskussionen kommer leva vidare. Det är en väldigt känslig fråga. Skogsägarförening Sverige. Vad har hänt mer? Och sen över till en plåga som drabbar skogsägarna i skogen bokstavligen. Och jag pratar om rotröta. Har du hört talas om det, Cecilia? Jo, det har jag. Jag har faktiskt tittat på dem till och med. Så det, Ja, då vet du att det kan vara ett elände. Det är en svampsjukdom som drabbar gran och det är den vanligaste orsaken till att timmer klassas ner till massa eller energived. Sämre betalning blir det ju då och nu visar ny data från Skogforsk att var 5:e gran i Sverige är angripen av den här svampen. Och om vi bara tittar i södra landet så är det nästan var 4:e gran. Medan det i norra Norrland bara var 10:e. Men den sprider sig också norrut, har jag förstått. Bättre i varmare klimat.
Den sprider sig norrut för att klimatet blir varmare även norrut. Men det är fortfarande betydligt vanligare i södra landhalvan. Och det här kostar skogsägarna väldigt mycket pengar. Totalt ungefär 1 miljard per år enligt Skogfors beräkningar. Och då pratar vi om i direkta förluster som är kopplade direkt till svampangreppen. Men räknar man in andra effekter som nedsatt generell tillväxt och ökade stormskador och annat så kan förlusterna vara uppemot till dubbelt så höga. Storm i södra styrelserum och dyr röta i skogen. Tack så mycket. Tack David Gustafsson från ATL. Tack så mycket. Och tack för idag. Tack för att du tittade och vi är tillbaka nästa vecka. Och följ oss på efn.se. Tack och hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.